Hej! Den här videon har jag spelat in för dig som sitter hemma och kanske går på tredje varvet på Netflix och funderar över hur man bedömer statistik av olika slag. Och ett samband som, som jag har märkt och upptäckt är att ju mer man övar desto bättre låter det. Och om man dessutom då övar på rätt saker så blir den här korrelationen ännu, ännu lite starkare. Uh, och det betyder ju att uh, den här studion och den här miljön här har jag ju riggat för mina elever i Västerås så att de ska kunna höra mig både prata och uh, leda på det här behagliga röstsättet men även kanske att... Uh, <laughs> att jag ska kunna blåsa på min saxofon och, och uh, höra att ni hör hur det låter samtidigt. Då. Vi kan då till exempel träffas i en lektion på det här sättet. Man kommer överens om vilken nivå ligger du på, din hemmafixare, där, på och anpassa innehållet efter det. Vi kan träffas på det här pladdriga sättet, men när vi kommer då till ja, till exempel ett svårt ställe, eller det här ska ni komma ihåg, då kan jag trycka på min kamera 2 här, så kan ni få lite mera blusiga slutet var till exempel temat för den lektionen som ni vill ha. Då, och då får ni den här eh, hemskickad till er sen, den här lite mer tydliga videon av det. Då. Så slipper ni sitta och titta på den här sköna pratstunden med mig i efterhand, men får ändå ett ganska bra eh, läromedel att fortsätta hemövandet till tills vi ses igen. Så tar vi oss igenom den här katastrofen tillsammans.